Men oj, Hjalmar är snabbsugen. Hjalmar, drar min dina chips! Har du mus? Klockan, har du mus? Dina chips? Du äger väl inte chips? Jag antar väl att jag är skyldig en ursäkt. Ja, jag skrev ju. Vänta lite. Jag har ingen kita i den där färgen. Luffar. Ska vi ner?